befäl, ska ske. Ja, hallå. Jag är på väg. Befäl, hallå. Ska ske. Jag är jägare. Hallå? Befäl, ja. Jag är på väg. Jägare. Hallå, ska ske. Jag är på väg. Snickare. Befäl? Ja. Ska snickare. Snickare. Ers majestät? Ja! Ska ske! Hallå. Gruvarbetare. Befäl. Jägare. Jägare. Ja. Redo! Ska ske! Ja! Jägare! Jägare! Befäl! Befäl, snickare, skogshuggare! Ers majestät! Ja. Hallå, skogsbuggare. Redo. Befäl. Befäl. Nuväl. Ja. Snickare. Skogshuggare. Befäl. Ers majestät. Hallå. Skogshuggare. Befäl. Skogshugg. Hallå. Redo! Ja. Snickare, skogshuggare. Hallå? Ja, jägare. Befäl? Befäl? Ja. Snickare. Ska ske. Skogshuggare. Hallå? Snickare. Skogshuggare. Befäl? Snickare, snickare, skogshuggare. Ers majestät? Ja, ja, ska ske! Ja, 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 ja. Anfall! Befäl, ska ske! För kungen! Hallå? Snickare, skogshuggare. Ers majestät? Ska ske! Redo! Befäl! Befäl! Snickare! Snickare! Ja, jag är på jägare! Redo! Befäl! Snickare.
Ers majestät? Ja, nuväl! Ja. Snickare. Befäl? Jägare, jägare, jägare. Hallå? Snickare. Redo. Befäl? Ska ske. Snickare, snickare. Ja, snickare. Jag är på väg. Snickare, snickare. Skogshuggare. Befäl? Hallå? Ja, yeah. Ja. Befäl? Ska ske! Ja, snickare. Snickare. Hallå, jägare. Jägare. Ers majestät? Nu ska ske. Hallå, snickare, snickare. Befäl, snickare, snickare. Befäl? Redo! Ja, snickare. Snickare. Befäl? Ja, nuväl! Hallå? Snickare. Snickare. Befäl? Ja. Gruvarbetare. Hallå? Ska ske. Befäl? Gruvarbetare. Befäl? Ska jägare. Ers majestät? Ska nu väl! Han ska ske! Hallå? Ja, gruvarbetare. Hallå? Skogsgruvarbetare. Befäl? Befäl, snickare. Gruvarbetare. Ers majestät? Ja. Gruvarbetare. Befäl? Ja. Jag är på väg. Befäl? Ja, nu väl. Redo! Ska ske! Nuväl! Ers majestät? Ska ske! Thank you.
Ja. Ja, jägare. Hallå? Jag är jägare. Befäl? Befäl? Gruvarbetare. Jag är på väg. Redo! Befäl? Ja, skars jägare. Hallå? Ja, jägare. Ja, jägare. Hallå? Snickare. Snickare. Ja, snickgruvarbetare. Hallå? Jägare. Befäl? Jägare. Jägare. Hallå? Skogshuggare. Befäl? Ska? Jägare. Hallå? Ja, jägare. Ers majestät. Ska ske. Ers majestät. Hallå? Jägare. Redo! Nåväl! Ja, ja, jägare. Majestät. Redo. Hallå, Garsing, jag är gruvarbetare. Gruvarbetare. Befäl? Ers majestät? Redo! Ja, hörk novell! Befäl? Jag är på jägare. Hallå? Jägare. Snickare, jägare. Befäl? Befäl? Jägare. Ers majestät? Ja! Befäl? Hallå? Sitta. Ja. Redo. Nåväl. Ja. Befäl, skogshuggare, skars jägare. Ja! Redo! Ers majestät! Befäl! Nåväl! Var ska jag sitta? Ska ske! Ja!
Ers majestät ska ske. Han, ja! Befäl? Gruvarbetare. Ja. Redo, befäl! Nåväl! Hallå? Gruvarbetare. Jägare. Befäl? Hallå, jägare. Ja. Befäl? Ja. Hallå? Befäl? Ja, skogshuggare. Gruvarbetare. Skogshuggare. Ja. Hallå? Befäl. Jag är på väg. Snickare. Skogshuggare. Hallå? Skogshuggare. Ers majestät? Ja, hör han nu väl. Hallå? Befäl. Befäl. Skogshuggare. Ja. Hallå? Befäl. Skogshuggare. Ja, jägare. Skogshuggare. Hallå, snicka, skogshuggare. Hallå, befäl? Snickare. Ja. Hallå? Ja. Snickare. Ja. Hallå, jag är på väg. Snickare. Befäl. Befäl? Ja, skogshuggare. Ja. Hallå, skogshuggare. Ja. Jägare. Befäl. Befäl.
Hallå? Snickare. Befäl? Ja, snickare. Ja, snickare. Hallå, jag är på väg. Snickare. Ja, snickare. Befäl? Hallå. Snickare. Ja. Snickare. Gruvarbetare. Snickare, snickare. Snickare, snickare. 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 Ska ske. Ja. Snickare. Snickare, snickare. Snickare, snickare. Snickare, snickare. Hallå? Snickare. Snickare. Snickare, snickare. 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 Befäl? Snickare, snickare. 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 Redo! Ja, nåväl! Anför, anför, ska ske! Thank you.
befäl. Hör du väl? Anfall ska ske. Ish Majestät! Ish Majestät! Ja, han ska ske! För novell! Han för ska ske! Han för! För han novell! Hallå, snickare! Befäl? Ish Majestät! Red ska ske. Ja. Thank you.
snickare. Jag är snickare. Ers majestät, redo! Snickare. Gruvarbetare. Ers majestät. Ja, befäl framåt. Redo för övning. Redo för ja. Befäl! Befäl! Ska ske! Redo! Ers majestät! Befäl! Marsch! Ska! Ja! Marsch! Ja! Ska! Ja! Marsch! Ska! Marsch! Ja! Marsch! Ja! Marsch! Ska ske! Redo! Ers majestät! Nouvelle! Ers majestät, ja, redo. Ska ske. Ja, ska ske. Ja, ska. Ja, redo. Ska ske. Ja. Ska ja. Ska redo. Ska ske. Redo. Ska ske. Redo. Redo. Ska redo. Ja, ja. Risk, ja, risk, ja.
Redo ska jag. Ska red ska ske. Jag ska ske. Jag ska ske. Red ska ske. Red ska ske. Redo ja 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 ska ske ja ska ske ja redo ska ja ja ska ja ja ska ske ja ska ske ja ska ja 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 ska ja ska ske ja. Var ska jag ja ska ja. Ismer ska ske. Ja, risk, risk, ska ske. Ja, risk, ja. Ska, ja, re, ja, re, ja. Risk, ja, ska, ja, reds, re, ja, ska ske. Ja, risk, ja. För fosterland! Risk, ja. Redo, ska, ja. Ska jag ska redo? Ska jag risk redo? Ska jag ska redo? Ska jag redo? Ska redo? Redo för eldgivning! Ska jag sikta? Ska ske. Risk ja, ja. Ja, ska ske. Ja. Ers majestät, redo! Ska ske! Ja, ja! Ja, ja, ska ske! Ja, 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 ska ske! Ja, ja, ska, ja, ska, ja, ska, redo! Ska, ska, ja, redo! Ska, ska, ja, ska, ja, ska, ska, ja, redo! Ska, ja, ska, redo! Ska ske! Ja. Redo för eldgivning. Var ska jag sikta? Ers majestät, redo, ska. Ska redo, ska ske, ja. Ja, and fan, ska redo. Befäl? Var ska jag sikta? Risk ja. Redo? Ja. Ers majestät? Befäl? Ers majestät? Redo för eld i... Redo! Ers majestät? Var
Var ska jag sikta? Ers majest ska ske. Var ska jag sikta? Ers majestät. Var redo för eldgivning. Var ska jag sikta? Redo, Ers majestät. Redo ska ske. Redo för eldgivning. Ers majestät. Ja. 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 Var ska jag sikta? Jag är på väg. Gruvarbetare. Var ska jag sikta? Befäl ska ske. Ja. Hallå? Ja. Gruvarbetare.
Redo? Ja. Redo för eldgivning. Men tjena, ja. Redo, ja. Redo för ers majestät. Redo. Ers majestät. Ers majestät. Befäl. Marsch. Ers befäl. Ska marsch. Ja. Marsch. Ska. Ja. Ja. Ska. Ja. Marsch. Ja. Marsch. Ska ske. Marsch. Ja. Ja. Ne schöner. Ja. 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 Nishina, ja. Befäl, ska ske. Redo, ska ske. Befäl, redo, ja. Ska ske. Redo, ma, ja. Res mig, ma, ja. Befäl, ma, ja. Redo. Ers majestät. Befäl? Ja. Redo. Ja. Ja. Ers majestät. Ska ske. Var ska jag ska ske? Redo. Ers majestät. Befäl. Nåväl. Befäl. Marsch. Ers majestät. Ska ske. Ja. Ers majestät. Marsch. Befäl. Befäl. Ska ske. Befäl. Marsch. Ska ske. Redo. Ers majestät. Ja. Marsch. Redo, ska ske. Ers majestät. Ers majestät. Framåt. Redo för avgivning. Ja. Var ska jag sikta? Redo, ja. Redo för ska ske. Var ska jag? Ja. Redo. Redo. Var ska jag? Ska. Ja. Redo. Redo för ska ske. Ers majestät. Ska ske. Var ska jag? Redo. Befämmar. Redo. Ja. Var ska ske? Ja. Befäl? Snickar, gruvarbetare. Tjena. Ja. Ja. Jana. Ja. First. Ja. Befäl. Ers majestät.
Is majestät. Framåt! Befäl. Is majestät? Ja, redo. Risk ya. Redo. Is majestät ja. Befäl? Ja, red ska ske! Befäl? Befäl? Is majestät? Redo var för eldgivning! Var ska jag sikta? Redo var för eldgivning! Var ska jag ske? Redo! Ja. Befäl ska ske! Redo! Ja. Is majestät? Befäl? Redo! Ja! Befäl? Redo! Marsch! Is majestät? Ska ske! Befäl? Is majestät? Varsk redo! Ers majestät! Nåväl! Redo för strid. Thank you.
Ja, Jana, ni känner. Ja, ja, Jana. Hello. Is my stat? Befäl, redo för framåt, Ers Majestät. Befäl. Var ska jag sitta? Redo för strid. Redo för eldgivning. Ers Majestät? Ja. Ja. Befäl? Ja. Snicka, snicka. Du ska skit.
Majestät. Thank you.
Come on.
fall! Thank you.
anfall, redo för eldgivningen. You
Redo! Thank you.
sikta! Thank you.
undan! Kan inte röra mig! Ers majestät, var ska jag sikta? Var ska jag stå ske? Sista ordet är inte sant! Till ära! Redo för eldgivning. Eldfusklar.
Först, majestät. I andra fosterland.
eldgivning. Oh,
Hostellan!
danser. Yes, my marche. I'll lay a slow walk. I scrolled up, snipe him off. Keep it up. Quality composite. You see? Yeah.
majestät, and fire! Morskaya sikta! Thank you.
Yeah. No. Yeah. Preparado.